Idag ska jag prata om Fishes Twin Skin Race. Det är deras, tycker vi, en väldigt prisvärd skinskida. Deras Twin Skin Race bygger på den klassiska spannkurvan 812. Det är en lätt skida. Materialet i kärnan heter AirCore Baselight Pro, vilket skapar lätta förutsättningar. Man har jobbat med lite tuffare flex för att inte skinnen ska ligga an mot snön på så mycket. Då. Tittar man sedan på skidan Skin då så ser ni att det är en tvådelad hud. Och det har man för att man ska få inte lika mycket hud som ligger an mot snön och det skapar då ett bättre glid på skidan. Som ni ser med så är inte hudarna helt parallella. Vilket innebär att i fram och bakkant på skidan så blir det mindre hud som ligger an. En jättebra skida. Twin Skin Race passar er åkare som har lite sämre teknik och söker ett bra fäste för den är snäll att få fäste på.